Alla jävla smasherna, nu har man ju för fan... Ja, vad måste man pröva? Bra bete! Ja, med den fortfarande. Ja. Vet du vad det är? Har, inte full... har du kollat? Det är lite på bettingsvägen. Jag har känt den senaste gången jag spelade lite. Att du håller... Att det går snabbare, det känns lite stelt och ont i 10 minuter. Sen ligger det där. Alla matcher räknas, alla game räknas, alla poäng räknas. Vi ligger sist. Ja, vi ligger sist. Jag vet inte om vi ligger sist eller delad sist. Det är många av oss. Det är samma poäng. Ja, väldigt fin mängd. Nästa match blir avgörande om ni hinner ni håller. Ja. Om ni hinner handla. Ja. Det är ju fel att ni handlar. Att du vann. Ja. Jag tror att ni vann. Jag skulle behöva tillbring så här. Sätt en kvissla på väggen. Står du här, ska träffa ner hörn, så ska du träffa här. Ja, här. Jag skulle behöva typ 2 timmar till. Romänen är jätteduktig på det. Ja, man har kostat 550 timmar. Ja. Kanske värt det för en... Nej, men det var inte det. För att få en grund. Sen får du ju stå i skolan själv. Brytning är nog jättebra på det. Han gör också gratis. Ja, Brytning. Han har lyssnat i många år. Hur billigt är det? Ja, jag vet, men jag köper inte känslan. Ja, det är snart. Inte min grej. Det är en Sebastian betalar allt på naturen. Så enkelt det är. Man ger dig liksom för en kronor och säger att det är en princip. Det står på vem. Kanske att jag skulle köpa den här med en kronor. Då hade jag kunnat gå ifrån den precis. Då skulle jag dubbla. Jag skulle ha den från raden. Alla kommer ju se. Alla kommer ju se. Förresten var det ju lite det här. Utvinna byxor. Vad heter det? Han vägrar först. Hur är han i... Vad sa du? Han vägrar. Hur han rankar. Han vägrar ju klart att jävla citron här. Du Rätt summa pengar kan förändra vilka människor. Jag skickade precis meddelandet. Sökte du riktigt? Han tjänar och behöver det i längden. Eller har den 10 i tid om man får det. Men det är jag. Erik i bok hämtade Gunnars. Gunnars. Låter bra. Jag tror att det passar på en också. Jag har två barn och jag håller mig till. Jag har fått skuld. När jag jobbar så är det
lite. Vi har en chans här på dubbelchans. Men Peter! Nio någonting. Nio någonting? Jag har inte riktigt. Jag tyckte läsa om det. Ja, men har du styrt om spelet väldigt mycket, Stefan? Sex mot tio eller nio. Sa ju nio någonting förra, då kan du säga. Jag kanske hörde fel förra. Det är inte så lätt att höra. Det är lilla. Nej, det är så bra.